Okej, en video till som handlar om att programmera med Google Apps Script. Den här gången ska vi nosa lite mer på hur man tar över världen. Vi ska nämligen få Google Apps Script att skicka mail genom min egen maillåda. Här har vi min maillåda här borta och jag har gjort en sökning i min maillåda på Coding Gas som är projektet jag kallar för. Då ska vi se. Här har vi kalkylbladet där vi tidigare gjorde en översättningshistoria. Nu ska jag göra en ny funktion här. Function send mail. På det här viset. Och här gör jag en måsvinge. Jag håller in Alt-GR. Den ligger till höger om space-knappen och sjuan för att göra en öppna måsvinge. Då får jag automatiskt en stäng måsvinge som vi kan se. Trycker jag Enter så kan jag börja skriva saker här emellan. På Mac så håller du istället inne Alt-Shift tror jag och trycker på åttan. Nu får vi se. Okej. Nu är det också ett bra läge att skriva lite kommentarer här. Översätter en text från engelska till svenska. Här skickar ett mail med användarens Gmail-konto. Spara. Här nu ska ni få se. Här gjorde jag förresten, tryckte på tab. Man kan trycka två mellanslag också. Upp. Tab är lite snyggare för att få snygga indrag. Det är inte tekniskt viktigt, det gör det bara lite lättare att läsa. Det som är mellan de här måsvingarna och hör till den här funktionen, indraget två steg här. Samma sak här, så kan man lite lättare se vad som hänger upp. Det kommer man märka sen när man skriver längre och mer komplex kod. Då kommer jag anropa någonting som liknar det här uppe, liksom följer samma mönster. Gmail app vill jag ha, enter. Punkt send email vill jag ha. Enter. Sen trycker jag parentes. Och här då får vi upp beskrivning av hur vi använder den här. En mottagare ska vara sträng. Textsträng, det är alltså text man anger där. Subject, det är ärenderaden, ska vara sträng. Och sen body, det är innehållet på mejlet, också en sträng. Intressant, tänker du förstås. Mottagaren, nu skriver jag, klickar utanför så kan vi se vad jag skriver. Då använder jag enkelfnuffar, du kan köra dubbelfnuffar också. Vi tar mottagaren someone at example.com. Kommatecken, då får vi upp här, påminner som här ska du skriva subject. Testar att skicka mail. Kommatecken. Och sen body, alltså texten inne i meddelandet. Hej, här är ett. Bort med den, klicka utanför. Här är ett mail. Sätter semikolon utanför. Spara. Sen vill jag också ha en blankrad i slutet på programmen. Det är kanske inte jätteviktigt. Okej, nu ska vi köra den här. Jag tänker för den här gången inte anropa den från kalkylbladet här, utan vi ska se ett annat sätt att köra funktioner på också. Här uppe kan vi välja de funktionerna som finns deklarerade i den här filen. Send mail, kör. Och nu kommer du se att det händer en lite intressant sak. Jag behöver godkänna det här skriptet, att den får göra saker i mitt namn. Det är ganska skönt att den ber om det, för den vill nu skicka mail från min. Du. Ja, spelar med. Den vill ju skicka mail genom min maillåda. Och det vill jag inte vilka skript som helst ska kunna göra. Så det är skönt att den ber om tillåtelse. Review permissions. Ja, det här är det kontot jag tänkte använda. Då säger den, wow, det här är en app som vi inte vet vad det är för någonting. Ja, just det, jag håller på att skriva den just nu. Det är därför Google inte har granskat den här ännu. Får man gå in på advanced. Sen go to untitled project. Som den här heter, kan vi se här i bakgrunden. Tillåter du att den här får göra typ vad som helst i din Gmail? Läsa, skriva, skicka och permanent radera rubbet från din Gmail-låda. Ja, säger jag. Programmet eller skriptet kommer inte göra allt det här. Inte radera alla mina mejl. Det kommer bara skicka ett mejl. Men ändå.
Nu inser jag att jag skriver fel här. Jag söker här på Coding Gas så att jag ska ändra. Nu ser jag att den körde här och blev klar. Så den har skickat ett mejl. Men jag skriver här med Coding Gas istället. Spara. Och så kör vi en gång till. Chop, chop, så skickar jag ett mejl. Om jag nu går till min mejllåda. Ger den söka igen. Så har den skickat ett mejl. I mitt namn till någon genom det här skriptet. Och det kan man tycka är ganska läskigt. Man kan tycka att det är ganska kraftfullt. Och programmering, när man kommer in på såna här saker, kan lätt bli ett kraftfullt. Med kraftfulla grejer så behöver man ha respekt för dem. Här har du då ett verktyg som skulle kunna, om du liksom gör helt fel grejer, radera varenda mejl i din mejllåda. Eller skicka jättetokiga meddelanden till alla du har i din kontaktlista eller något sånt. Det vill man inte göra. Så man behandlar det här med respekt. Men man ska också våga utforska förstås. Vad finns det mer att säga om det här? Jo, det här är första exemplet vi ser på en funktion som inte bara returnerar någonting och säger att nu jag räknade ut den här översättningen. Eller jag räknade ut grader, Celsius eller Fahrenheit. Sådär. Utan här gör någonting. Den säger åt någonting någonstans att göra någonting. Och det är också någonting som funktioner kan göra. En del returnerar saker, en del gör saker, en del gör både och. Okej, okay. Vi har också sett att man kan köra funktioner här från play-knappen. Vi har sett att det finns behörigheter som man blir tvungen att ge skript om man vill liksom, att de ska kunna göra saker eller komma åt grejer i ens Gmail, vad heter det, i sitt Google-konto. Den behörigheten förresten kan man ta tillbaka sen. Jag har nu fått ett mejl förutom det här som skickades. Så när jag godkände skriptet får jag ett mejl som säger du har godkänt det här, du kan stänga av det senare via den här länken och sånt. Det är väl det. Vi ska titta mer på det här i nästa video, men det här är värt att meditera över ett tag. Vi kan då skriva ett kort program, kort program som skickar mejl åt oss. Det kan man då spinna ganska långt på. Vi ses i nästa video.